ska vi snacka nötkött på ben. Och i det här fallet så är det en entrecote. Hängmörad. 2,5 månad. Så det är också en gammal mjölkko. Så det är den klassiska entrecoten här med det lilla ögat i mitten, som ni ser. Ungefär 1 kilo skulle jag tippa att den här är. Det här köttet ska ligga ute. Gärna 3-4 timmar och komma upp lite i temperatur. Och det är ju för att tillagningen ska bli skonsammare för det här köttet. Att det ska gå snabbare upp i temperatur. Är det så här tunna bitar, då ska det komma direkt från kylen. För annars så kommer det sticka för snabbt i temperatur. Det här köttet behöver också vila. Ungefär en 10 minuter, en kvart. Återigen, varma tallrikar. Låt gästerna gå och sätta sig. Ta fram garniturerna, häll vinet. Ge köttet en kyss på varje sida. Det här kan man lätt lägga en ungefär en minut på varje sida vid det tillfället. Men nu börjar vi grilla. Och då grillar vi med det billigaste, enklaste saltet. Det är det här man lagar mat med. Det här flingsaltet, det använder man som garnering på toppen. Då behövs det lite mer salt när det är så här stort köttstycke än vad man gör på lite tunnare bitar. Som ni ser här då, så är det en sida utan reflektorn och sen så är det en sida med reflektorn. Det betyder att här vill man ju färgsätta köttet, medan här låter man köttet gå som i en ugn med rök på. Är ni med? Nu börjar vi grilla. Ställ den gärna upp lite så att värmen går ur snabbt. Lägger man den på en sida så vill gärna värmen blockera. Och då blir det den här koktkänslan. Så vi ställer köttet upp lite grann. Ser ni hur det ryker? Vi ger den den lilla berömda kyssen här då. Det här påverkar som sagt inte stekgraden, utan det här är bara för att den ska få tillbaka sin nygrillade yta. Nu vänder vi. Och det jag pratade om förut var ju, så stänger man alltid av grillen när man inte ska använda den. Spar man på kolet så kan man använda det om igen. Titta här nu, häng med. Längs med benet. Där. Går jag in. Sen är det bara att följa benet hela vägen här. Där, och så serverar man det här mitt på bordet så här lite härligt. Och sen den lilla saltet. Och this is for you, Anders. Mm, hur smarrigt som helst. Lycka till med din Kamado Sumo i sommar.